Första målet har låtit vänta sig. Wilson Bennett tappar pucken. Linköping kan vända på egen blåa. Emilie Kruse in i mitten. Där kommer Haug Hansen. Pucken in i Modos zon. Linköping passar på att byta. Nathalie Lidman kom efter bara ett par matcher och flyttade över från Luleå till Modo. Så hon är ju ganska ny och såg inte superinspelad ut i gårdagens möte med Djurgården. Även Johanna Olofsson tillbaka som gjorde comeback i helgen. Berättade ju i våras att hon tänkte lägga av med hockeyn, men har kommit tillbaka för ännu en säsong. Och det är vi glada över, för det är en stor svensk profil som vi gärna har kvar ett tag till. Lövgren längs här mot Rambolt. Värmblom är där för att få ut pucken. Lyckas också med det. På blå linjen finns Jensen. Skjuter, Holm räddar. Blir en retur som Värmblom missar. Och Molo kan ensa ut i mittzon. Rambolt spelar över till Andersen. Andersen tar in pucken samtidigt som Linköping håller på att byta. Väntar in lagkamraterna, men Molo tar över. Caitlin Tugas. Tugas har med sig Olofsson. Tugas skicklig playmaker. Gjorde två väldigt fina framspelare till Brooke Boquist igår. Och där kommer målet från Modo. Det är Alemo som slår till. Lämnas en retur mitt i slottet. Och Suompää är inte med på skottet som kommer. Marion Alemo gör mål för Modo efter 2:34. Och det är bortaledning efter bara några minuter in i matchen. Trots att det är Linköping som har haft puck nästan hela tiden. Marion Alemo alltså, hon gjorde två powerplay mål till och med igår mot Djurgården. Också en stor spelare utan puck, väldigt betydelsefull för franska landslaget och kommer förstås bli stort för henne att spela AVM för första gången nästa år i Finland som Frankrike tog steget upp. Elving spelar upp pucken, Kjellbin hämtar inom för egen blåa. Morin med pucken upp på blå linjen. Där kommer Winberg. Han är Stalder uppe på offensiv blåa. In i mitten sticker Linnea Johansson. Stalder in framför mål. Räddning från Holm. Kjellbin lägger ner i runden. Stalder möter upp bakom mål. In i mitten, men där finns inte Morin. Och pucken hamnar hos Wompä. Haug Hansen driver upp den. Han tar i kanten. Han med sig Morin i mitten, men det är Modospelare emellan. Wildfang över till Karlsson. Wildfang bakom mål. De får upp den i mitten mot Wilson Bennett. Wildfang igen. Samspel med Lidman i egen zon. Tappar pucken på blå linjen. Haug Hansen vänder. Har man som Marchment i mitten. Marchment ensam mot Tindra Holm. Och lägger in 1-1. Kennedy Marchment efter 3:48. Och det var en lätt kvittering, alldeles för stort misstag på blå linjen som förstås Haug Hansen och Marchment utnyttjar. De har varit Linköpings mest produktiva lina än så länge under säsongen. Och Marchment fortsätter att leverera i toppen av poängligan. På jakt efter Hirikoski som leder just nu. För övrigt så kan jag tipsa er om att kolla in den matchen senare ikväll när Luleå är på plats i USA och kommer möta Metropolitan Riveteers ikväll. Den matchen sänds på Twitter för er som har tillgång till det. Tändernäs, skott, Holm räddar. Returen rakt ut åt sidan. Bergström spelar vidare. Pucken i mitten, Lövgren fram där till Boquist. Boquist ensam mot Suompää. Boquist backhand och en bra räddning från Suompää. Morsett bakom mål. Vidare upp, där kommer Haug Hansen. Marchment styr in i en offensiv zon. Modo ensamma. Olofsson. Passning upp mot Kava. Får inte med sig pucken, men det får däremot Alemo. Alemo kommer in mot Andersen. I sargen finns Kava in i mitten. Där har vi Maja Grundström. En av Modos färska spelare som har kommit upp för hockeygymnasiet. Grundström har fått en ganska stor roll i Molo. Spelar alltså tillsammans med Mikaela Kava och Alemo i första kedjan.
Muren med pucken. Spelar in i mitten. Där kommer Värnblom mot Elving. Värnblom chippar in. Det blir en liten styrning från Jensen. Men Tindra Holmen med på noterna. Kjellbin över till Morin. Man väntar in ett byte från Linköping. Här kommer spelarna in. Har lite spelalternativ men droppar bak till Stalder. Stalder in i offensiv zon. Linnea Johansson sticker i mitten. Morin står framför mål. Morin finns där. Winberg också framför mål. Får en retur framför Tindra Holm. Men hon kan blockera. Och det blir lite gröff mellan kapten Karlsson och Pernilla Winberg framför mål efter avblåsning. Klockan står i alla fall på 5.35. Och det är tekning i Mordoszon. Linköpings första uppställning ute. Lidman. Spelar bakom mål. Där finns Tugas. Försöker hitta in till Lövgren. Tugas kommer igen. Försöker fångas av Wildfang på blå linjen. Wildfang lyckas inte hålla den kvar mot två Linköpingsspelare som attackerar. Wildfang in på nytt. Boquist jagar. Zoomp här bakom mål. Spelar Kjellbin. Lite tajt och nätt spelat av Zoomp här, men Linköping får ändå kontroll på pucken. Linnea Johansson över till Morin. Morin lyckas inte stå sig ur, men det fixar Boquist för Modo. Morin öppet till Kjellbin. Där Stalder på offensiv blå. Stalder försöker ta sig in framför mål, men Holm ute med stöten och blockerar pucken. Innan Stalder hinner få tag i den, vilket förstås är viktigt med en spelare som är så målfarlig som Lara Stalder. Haug Hansen vinner tekningen till Marchment. Tänder näst på blå. Där finns också Morseth. Morseth spelar ner i hörnet mot Haug Hansen. Två Modospelare där och hjälps åt att gräva. Det är Olofsson. Och det är Alimos som får ut pucken. Alimos framför mål. Lägger ut den lite enkelt bara i mittzonen. Zoom här ut och spelar. Morseth vidare framåt i banan. Kommer Emilie Kruse. Kruse blir av med pucken. Mikaela Kava. Kava jagas av Marchment. Kava bra avslut men tar på Marchments skridskor. Och Modo får börja om i mittzonen igen. Wilson Bennett bak till Elving. Spelar Karlsson. I mitten kommer Laura Lerchova. Wilson Bennett med pucken. Lerchova framför mål. Elving. Lerchova försöker styra. Pucken hamnar hos Vaccin. Jensen i hörnet. Spelar vidare till Rambolt. Säkert av Linköping. Muren in i mitten. Där är Jensen. Vem de hänger med. Jensen avslutar. Räddning från Holm som kan blockera. Laura Lerchova var också en intressant värvning från Mordo. Tjeckiska U18-landslagsspelaren. Hon är bara 18 år gammal. Och också en av dem som har tänkt att spela hockeygym men klev direkt in i A-laget. Nathalie Lidman spelar Sari där. Vidare upp mot Lövgren. Wildfang bakom mål. Lidman får jaga Stalder. Lidman får också tag i pucken. Spelar vidare in mot Lövgren. Pucken hamnar hos Kjellbin på egen blå för Linköping. Morin. Morin skickligt tar ut pucken fram till Stalder. Hon tappar den igen till Lidman. Kjellbin lägger in Stalder in i mitten. Där finns Pernilla Winberg. Droppar mot Morin men det finns inget utrymme framför Tugas. Ellen Lövgren in i mitten. Tugas har med sig Boquist. Mora är mitt in i ett byte så det saknas lite spelare i offensiv zon. Boquist för en fräckis på första stolpen men Zoom är med och täcker. Pucken hamnar i mittzonen hos Olofsson. Spelar Bergström. Bergström tappar pucken mot Stalder. Stalder är ensam mot fyra Molo-spelare. De kan inte göra så mycket med den mer än att lägga in för en sarg vinkling över till Haug Hansen. Och det är en avvaktande utvisning på Linköping.
efter att Alemås faller vid sargen. Maja Grundström, Wilson Bennett spelar upp här. Bergström mål med 6 utespelare, och där får Linköping till slut tag i pucken. Och det är Emilie Kruse som får sätta sig 2 minuter för tripping efter 9.07. Matchens första powerplay, och det var ju en enormt effektiv spelform för Modo igår mot Djurgården. Så det vill man ju gärna fortsätta gnugga på. Tekningsvinst från Wilson Bennett. Wildfang lyckas hålla pucken kvar i zon. Karlsson. Wildfang står på blå. Karlsson lägger in. Lärtsova jagar, men Morin kan rensa pucken. Och Holm får plocka upp dem och komma eget mål för Modo. Tugas ner längs sargen. Wildfang vidare upp där. Lärtsova. Offside av blåsning som gör att det blir tekning utanför zonen. Alemo vinner tekningen. Hamnar hos Boquist. Grundström lägger in. Alemo jagar efter Haug Hansen. Pucklingsargen där. Och Linköping kan rensa. Vaccin hämtar upp för Modo. Spelar Mikaela Kava vidare. Upp i mitten finns spelaralternativ. Men de tappar pucken ifrån. Så Winberg kan lägga in för Linköping. Till ett byte. Vaccin, Kava spelar vidare mot Boquist. Boquist driver in runt mål mot Morin. Får lite hjälp av Kava, men Morin får tag i pucken och kan återigen rensa utanför Linköping. Och det är 40 sekunder kvar på utvisningen på Kruse. I sargen kommer Jensen och fyller upp för Linköping. Vaccin får ut pucken. Vaccin spelar i runden. Alemo får en lite strulig bytet för Modos sida. Brian Wilson Bennett vidare där. Tugas. Caitlin Tugas in i mitten, och det är så nära ett avslut. Och när man får in en retur som hamnar hos Lärtsova, var det 2-1 för Modo. Laura Lärtsova i powerplay gör 2-1 på en retur som jag tror att det är Wilson Bennett som är på första skottet. Men i alla fall unga tjeckiska Laura Lärtsova gör 2-1 efter 10.59. Som Bennett vinner tekningen, Lidman över till Wildfang. Wildfang lägger ner Morin, får åka och hämta bakom egen förlängd mållinje. Spelar Sari där till Kjellbin in i mitten mot Winberg. Man slår en puck som kommer gå till icing efter 11.14, och spelet återvänder i Linköpingszon. Och Modo fortsätter med ett bra powerplay, precis som man spelade igår uppe i Stockholm. Och väldigt, väldigt starka college-spelare som man har fått in. Som kommer in och levererar. Samt då supertalangen från Tjeckien, Lärtsova. Som är en av de främsta unga spelarna Tjeckien har just nu. Kava. Alemås bakom ryggen är också Grundström. Grundström skjuter rakt på täckande Haug Hansen. Stalder. In i mitten, Matilda Afbjur. Afbjur kliver in i offensiv zon. Haug Hansen sticker på mål.
Fångar upp den pucken bakom mål fast de missar pucken och det är även Vaccin. Vaccin mot Haug Hansen, pucken bakom mål till Marchment. Marchment har spelalternativ in i mitten och spelar upp till Tändernäs på blå linjen. Tändernäs till Haug Hansen, mellan benen, in mot Kruse. Där kommer Morseth och det är en avslut som hamnar utanför. Spelar i hörnet där mot Lövgren. Tuga styr ut pucken i mittzonen, Jensen hämtar upp. Tändernäs fram mot Marchment. Marchment sticker in, gör en liten fräckis, avslutar mellan benen på Vaccin. Pucken är i sarghörnet till Jensen. Boquist hämtar upp för Modo och en avvaktande utvisning på Modo som verkställs där. Och det är mina Vaccin. Och jag tror väl att det var en trippingutvisning det där också. Men i alla fall mina Vaccin efter 12.33. Så blir det istället powerplay för Linköping. Och tydligen verkar det inte vara något ljud härifrån heller. Så vi ska försöka åtgärda det. Storlek på den då, jag tror. Är det inte den där uppe som heter A? Som heter A. Nu är frågan där vilken. Sådär kanske det blir bra. Frågan varför det inte går att flytta på det. Så, nu har vi scoreboardet då. Jag ger upp. Nu har jag Robert Sam. Robert som ska hålla på och tjata om. Ja, vi försöker få till ljud härifrån Linköping också. Så jag hoppas att det kommer att börja funka snart. Men jag fortsätter ändå som vanligt. Warren med pucken för Linköping. Det vart inte så mycket av det powerplayet för Linköping. Det är bara 10 sekunder kvar innan Vaccin är tillbaka på isen. Marchment in i mitten till Stalder. Tappar pucken där. Tugas vänder. Det är 1-1 läge. Det är 2-1 nu när Vaccin kommer in. Passningen från Tugas är lite för långt fram. Men Vaccin hinner ändå före icingen. Tugas har Boquist in i mitten. Tugas vidare mot Vaccin. Marchment är där och plockar loss pucken för Linköping. Spelar bakom mål till Morin. Stål där. Vidare med pucken ur zon. Mikael Kava, Vaccin. Vaccin avslutar utanför. Pucken hamnar hos Matilda Afbjur på andra sidan zonen. Spelar bakom ryggen nära Haug Hansen. Han med sig Kruse i mitten. Det är 2-1 läge. Aldrig mål sig emellan. Och en räddning från Holm. Aldrig mål. Han har ju mött Haug Hansen ganska många gånger med Frankrike. Det är ju en fördel med att ha spelare som har spelat på samma nivå i VM-stegen. Att de faktiskt vet hur man stoppar varandra. Haug Hansen vänder in med pucken. Går för avslut där. Går rakt på täckande Lidman. Kruse får inte träff på avslutet bakom ryggen på Lidman. Utan istället så är det Modo.
genom mina vaccin. Spelar bakom ryggen där Lerchova. Lerchova driver upp pucken förbi Jensen. Har med sig Karlsson. In framför mål där. Rambolt puckar upp för Linköping. Nurén bakom mål. Rambolt med pucken. Rambolt spelar vidare. Andersen vidare till Nurén. Jensen fanns innanför blå linjen men man får inte in pucken. Istället Molo. Wilson Bennett jagar. Rambolt får tag i pucken för Linköping. Och man kan vända genom Andersen. Andersen bakom ryggen, fräckt inspel mot Winberg in på första stolpen men han får inte fram pucken till Värmblom. Istället Kjellby ner mot Winberg. Molo vänder. Karlsson spelar vidare mot Ellen Lövgren. Lövgren väntar in, Boqvist kommer. Boqvist går runt måla med Sertugas bakom. Olofsson på blå linjen. Boqvist. Spel där via täckande Värmblom ut i mittzonen. Olofsson. Han har chansen att få en spelvändning. Tuga spelar mot Boqvist. Kommer också in i zonen där i Lövgren. Olofsson kommer att fylla på. Framför mål finns spel men man lägger passningen fel. Den hamnar hos Linnea Johansson. Ställer Stalder och Johansson. Pucken i mitten. Och Modlo lyckas styra ut den i mittzonen åtminstone. Olofsson där. Elving bakom mål. Spelar Sarri fram mot Alemo. Alemo spelar i runden. Upp till Maja Grundström. Grundström droppar vidare mot Vaccin som fastnar mot Haug Hansen i mittzonen. Morin långt upp spel. Hittar också Marchment. Marchment ensam mot Tindraholm. Lägger den över. Har tid på sig att sikta men lägger den strax över plocken på Holm. Som avvärjer det friläget. Och Marchment är förstås en av helt fel spelare att få in mot mål. Haug Hansen vinner tekningen, Tändernäs på blå linjen. Lägger in för styrning, där kommer Marchment igen. Försöker hitta bakom ryggen till Kruse men pucken istället i Kava. Alemo jagar mot Tändernäs. Kruse vidare där, Marchment. Marchman tappar pucken ifrån så Wildfang kommer och hämtar upp för Modo. Alimo. Wildfang i mitten. Där kommer Kava. Kava tar sig inte in i zon. Och Modo får börja om. Nathalie Lidman lägger in. Lövgren jobbar mot Morsett. Bakom mål där finns Andersen. Vidare längs Sarri mot Jensen men pucken går förbi henne och det kommer bli en icing av blåsning. Och den kommer med en och en halv minut kvar att spela av första perioden. Tekning i Linköpingszon. Och Modo ställer upp med tung uppställning. Boqvist och Tugas i spetsen. Paula Bergström lägger in. Skott som går på mål. Boqvist räddar upp och får in returen på mål. Räddning från Suvumpär. Retur framför till Ellen Lövgren men Suvumpär med och blockerar. Ny tekning. 10 sekunder senare och det är fortfarande nästan en halv minut kvar av första perioden. Boqvist vinner tekningen. På blå linjen finns Olofsson och spelar över till Tugas. Ner till Boqvist igen. Bakom mål finns Lövgren. Boqvist tar sig fram förbi Jensen. Boqvist droppar mot Bergström. Bergström tappar pucken och håller fast sen Offbjur men ingen avblåsning. Matilda Offbjur upp till Rambolt. Mitt i zon finns Andersen. Andersen går för skott och den styrning av Murén strax utanför. Försöker få ut pucken ur zon där genom Bergström in i mitten. Spelas pucken men den går ur zon och Linköping måste börja om. Murén. Över till Rambolt. In i mitten finns Winberg. Rambolt också med sig Morin. Där på högerkanten. Morin in i offensiv zon. Har med sig Stalder. Stalder bakom mål mot Elving blir nertacklad. Ingen åtgärd från domaren.
Och Grundström kan spela ut pucken för Molo i mittzon igen. Det är bara 15 sekunder kvar av första perioden. Morin kliver in. Morin måste gå för skott snart. Försöker hitta Stahl där, men där vänder Molo och frågan om man hinner med ett avslut. Mikaela Kava. Kava måste skjuta. Får in den i mitten. Där kommer Grundström. Och det blir mål. Fast frågan är, blir det mål? Det blir mål. Domaren dömer mål. Det är Maja Grundström i slutsekunden. Gör Molo 3-1. Och det är Maja Grundström som får passningen av Kava. Det är alltså 3-1 kommer på slutsignal av Molo. Och det är en svår bedömning, men jag kan väl hålla med om att skottet kommer precis när signalen går. Så är det, dömer man mål så är det mål. Och det blir också det sista som händer i första perioden. Ja, okej, de är väldigt tydliga att döma bort ändå till slut. Så, 2-1 efter första perioden i Linköping. Hemmamål av Kennedy Marchment. Och målen för Molo, det är Laura Lertsova. Och skotten efter första perioden 14-5 läser de upp, så det är ändå stort skottövertag för Linköpings sida. Men 2-1 efter första perioden till gästerna Modo, och vi återkommer om en kvart ungefär med period 2, så hoppas vi att tekniken funkar lite bättre här från Linköping. Tack för oss. Nu har vi testar, tydligen så har det inte funnits något ljud, säger ni, under perioden. Men nu ska vi se om det finns med under nästa period. I alla fall har jag ljud här i mina lurar i Saab Arena i Linköping.